Och vi ska ju förbereda lite smårätt. Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Och det är inte vilken dag som helst idag. Det är min 22-årsdag. Eller okej, det är vilken dag som helst. För att jag gillar inte födelsedagar, så jag vill inte göra någon valgrej av det här. Idag är det torsdag den 24 augusti. Och det är min 22-årsdag. När jag var yngre, då älskade jag fylla år. Och liksom, när det var typ en vecka kvar så var man så lite pirrig. Och man längtade, man planerade. Nu är det så här. Igår tänkte jag typ inte ens på att jag skulle fylla år idag. Och jag vaknade upp som att det var vilken dag som helst. Jag fick frukost av mamma och min syrra som jag filmade lite här innan. Och det var jättegott och jättetrevligt. Men jag vet inte. Jag bryr mig typ inte om födelsedagen längre. Jag vet inte om det är tecken på att man börjar bli vuxen. Eller om det bara är att... Det är tråkigt att fylla år nu för tiden. För det är liksom, alla är iväg på jobb. Jag är ledig idag, men egentligen har jag träning varje dag. Ja, det är inte så att jag är ledig från träning, utan vi har ingen träning idag. Så det kändes faktiskt väldigt lyxigt, för jag kan inte minnas senast jag hade en födelsedag då jag liksom var hemma och inte hade träning. Utan antingen är det så här, man är på en borta. Alltså jag har alltid tajmat in mina födelsedagar med jobbiga, långa borta matcher. Det var ju såhär, jag har suttit i en liten håla i Sverige och typ såhär ätit kyckling och ris och bara så grattis på 20-årsdagen. Men nu låter jag inte otacksam. Jag är tacksam för att jag är hemma på min födelsedag i år, kort sagt. Men jag har liksom, jag vet inte, inte det här pirret för att fylla år längre, och det kanske bara är naturligt. Kanske inte syns, men mina naglar har sån grov utväxt, så de har blivit jättelånga. Så jag ska gå och fixa dem idag. Den här parfymen, alltså, den är så underbar. Den tar jag liksom, jag ska lyxa till det lite. Annars kör jag på mina Zara parfymer som är här. Nu ser ni typ inte, men den heter Ultra Juicy. Den här luktar så extremt gott. Så har vi lite andra. Vad är det här för någon? Wonder Rose. Ja, lite små parfymer. Så här. Kör vi med ringar idag. En kjol ifrån Nelly. En stickad tröja ifrån Big Book som har... Jag vet inte om ni ser, men den har liksom... Som... Ja, lite slitt i ryggen. Och sen min Fendi-väska. Så det kör vi på. Det ska vara typ 20 grader och... Nu vet jag inte vad jag springer runt efter där. Min korthållare var det jag skulle ha. Nej, men det ska vara 20 grader och moln idag, så det är lite tråkigt. Men det är åtminstone inte regn. Så det är jag glad för. Och vi kör på mina Inuiki-tofflor. Nu har jag bytt om till att vi ska gå och käka middag. Och jag satt på mig en Adore-klänning som jag köpte på Adore Sample Sale som var här i Stockholm för typ några dagar sedan. Det ser ut så här. Alltså den är så fin. Så pretty. Nu ska vi till Astoria. Ah, vad ska du äta? Musslor. Thank you.
Jag kom precis hem. Och jag var alltså försiktig. Okej, let's do it. Det här är ju typ det mest najsiga med nya lite grejer. Att få öppna upp. Oh. Oj, oj, oj. Den här är ömtålig, ska ni veta. Okej. Det här är ju typ ännu mer satisfying. Jag drar bort de här. Oh, wow. Nej, jag fuckar upp. Så. Alltså. Jag har ju då planerat att jag ska ha den här till skolarbete, till jobb, till redigera saker som är typ stor. Ta med sin iPad är ju så jäkla mycket najsigare. Nu så har jag bara tänkt att installera den här lite och typ ladda ner lite najsigare. Det är bara sånt som jag har väntat så länge på att ladda ner. Ställ in manuellt. Ja, jag ska ju beställa liksom ett skärmskydd och tangentbord och fodral och liksom allt man kan tänkas behöva.